I det här avsnittet så ska vi kolla på lägesmått och vi kommer gå in på medelvärden, median och typvärde. Om vi börjar med medelvärdet. Så medelvärdet kan representera ett genomsnitt för en mängd värden. Och definitionen lyder att medelvärdet beräknas genom att ta summan av alla observerade värden dividerat med antalet observerade värden. Så då har vi summan av observationerna i täljaren och antalet observationer i nämnaren. Så om vi har några observerade värden, det här kan exempelvis vara åldern på en lärare och 4 elever. Och de observerade värden är 8, 7, 43, 8 och 9. Så om vi ska kolla på medelvärdet. Då skulle det vara summan av observationerna som är 8 plus 7 plus 43 plus 8 plus 9. Och sen dividerar vi med antalet observerarvärden. Och då har vi ju 5 styckna personer. Så då dividerar vi på 5. Och om vi räknar ut det här så blir det 75 dividerat med 5. Vilket ger oss att medelvärdet är 15. Eller medelåldern är 15 år. Men som ni ser så är 15, det är ju större än majoriteten av våra värden. Så medelvärdet kan vara missvisande om spridningen är stor mellan värdena som man har. Och om spridningen är stor, då kan man använda sig av medianen som ett bättre lägesmått. Och varför medianen är bättre som lägesmått vid stor spridning? Jo, men det är för att medianen inte tar hänsyn till stora eller små observerade värden. Och definitionen lyder att om alla observationer är i storleksordning så är medianen det värde som står i mitten av ordningen. Om det skulle vara ett jämnt antal värden, då tar man medelvärdet på de två värdena i mitten. Så om vi har våra 5 personer. Då ska vi köra en storleksordning där vi börjar med den minsta som är 7. Sen har vi 2 som är 8 år, en som är 9 år och en som är 43 år. Så då medianen som vi får här det är att vi kollar på det värdet som är i mitten. Och just 8 är i mitten. Och det, då ger det oss att medianen är 8. Eller 8 år. Och om vi hade haft 6 värden, till exempel om vi hade haft en som är 7 år, 2 stycken som är 8 år, 2 stycken som är 9 år och läraren som är 43. Då hade vi haft 8 och 9 som de två värdena i mitten. Och då om man tar medelvärdet på det här, då tar vi 8 plus 9 dividerat med 2. Vilket är 17 dividerat med 2. Vilket också är 8,5. Så då har vi fått medianen som är 8,5 år. Och om vi går till typvärde som är det sista lägesmåttet som vi kommer ta upp. Då är typvärdet är det observationsvärde som förekommer flest antal gånger. Och en mängd observationer kan ha mer än ett typvärde. Som det kan finnas flera olika värden som alla är lika ofta eller mest förekommande. Så om vi hade haft våra observerade värden, då kan vi se att vi har 2 styckna åttor. Så då är vårt typvärde 8. Och om vi hade haft en till person som är 9 år, då hade vårt typvärde både varit 8 och 9.